bring people for healing, for prayer, for miracles. Nothing. The disciples could not do anything. De förde fram de som hade behov till Jesus. Och de gjorde ingenting själva. They were troubled. Så hade de problem. Jesus came and said, then they asked Jesus, did it simple. Och Jesus gjorde det enkelt. And they asked Jesus. They are so good. They did well by asking Jesus. De frågade Jesus. Det var ju rätt att fråga honom. Jesus, Master. Jesus, mästare. Why couldn't we drive out the demon? Why couldn't we help to? Varför kunde vi inte driva ut den där demonen där? Jesus said, yes, I will tell you. Jesus sa, ja, jag ska förlåta. This is the consequence of your eating and not praying. Det här är för att ni äter och inte ber. Because this change will not be happening except by fasting and praying. Därför det här kommer inte att ske utom genom bön och fasta. So, you want to receive the power of God and you want demons and Satan to be bowing down for us at this time. Så vill vi ha Guds kraft och få demonerna att böja sig. The door and the way is fasting and praying. Så är dörren bön och fasta. Because the only language that Satan and every problems obey is the language of praying and fasting. Det enda språk som fienden förstår är bönens språk och fasta. And if we look at the entire world today, om vi tittar på hela världen idag, we see that door of fasting and praying is being closed and being reduced. Så ser vi att den här dörren av fasta och bön är förminskad och börjar stängas. I don't have time to explain other alternative doors that Satan has opened, so I'm not care. I want to emphasize on the doors that we need to, the only door that we need to concentrate on, which is fasting and praying. Jag ska inte gå in på varför det sker, de sakerna som Satan gör för att stänga det här, men jag vill koncentrera på att visa den dörren som vi behöver är fasta bön. You are led by the Holy Spirit to interpret that. Let me take it again. I don't want to talk of every other alternative doors that Satan has opened. Ja, jag vill inte tala om de alternativa dörrarna som Satan har öppnat för oss. But he thought he closed the doors of fasting and praying. Men han har han har stängt dörren som handlar om fasta bön. That is the one we need to concentrate on. Och den behöver vi koncentrera om, den som vi behöver. Because when Peter and the apostles begin their own journey of faith. Så när Petrus apostlarna begin their journey of faith, när de börjar sin trosvandring, they were going in fasting and praying steadily. Så gick de in i fasta och bön stadigt. And the Lord increased gradually. Och Guds kraft förökades undan för undan. It got to a level that a preaching brought 3,000 unto the Lord. Det kom till hända till den punkt där tusentals kom till Herren genom en enda predikan. And another 5,000. Och ytterligare 5,000. And another the whole city. Och till slut hela and another the whole community. Och hela samhället. And the whole nation and to hela nationen ut i världen. We want that also in our time. Vi vill ha det också i våra dagar. We don't want money. Vi vill inte ha pengar. Peter said, money, gold and silver, I don't need, I don't want, but the name of Jesus I have. Release. Och Petrus sa, guld och silver, det har jag inte, men jag har Guds namn. Så Jesu namn står upp. If it's money, we will have said, please, the government, please help us borrow and let us pay the devil and release all the people from all this trouble of world. If it is money. Om det är pengar. You will have said, government, please borrow big money and let us pay the ransom of the people. Så Gud låter oss låna en massa pengar så vi kan betala för alla människor. But it's not so. Det är inte så. What it costs and is needed is fasting and praying. Utan det som vi behöver är fasta och bön. Amen. Amen. And we are back into it. Och vi är tillbaka i det. And that is what is called the root. Rötter. Det kallas för rötter. Hallelujah. Halleluja. Amen. Amen. Now, we got Holy Spirit through fasting and praying. The Lord releases it. It's a promise. Vi har fått den här bönen, Holy Spirit. den heliga anden, den fasta bön, det är ett löfte att Gud förlöser. But there is one part that we have not really concentrated on. Men det finns en del som vi inte har koncentrerat
That's one I want to say to the last before we begin to pray. Och det vill jag bara göra sista innan vi börjar. And before I say that one, let me tell you, a woman of 84 years old Innan vi börjar så vill jag säga att en kvinna, 84-årig kvinna, got the vision and understand that it's about fasting and praying life with God. Got the understanding. hon fick förståelsen att det här livet är ett liv med bön och fasta för Gud. And so, and she gives herself into that. Så hon gav sig helt till det. We read it in the book of Luke chapter 2. Ja, vi läser om det i Lukas 2, Verse 36 and 36. vers 36. You can read it out. Ja, vi tar det, vänta då. Ett ögonblick, ska vi se. Lukas 2:36, vi pratar om Hanna. Där fanns också en profetissa, Hanna, Fanuels dotter av Aserstam. Hon hade kommit upp i hög ålder. I 7 år hade hon levt med sin man från den tiden hon var jungfru. Och hon var nu änka, 84 år gammal. Hon lämnade aldrig templet utan tjänade Gud med fastor och böner natt och dag. Ja. Wow! If 84 years person could submit herself unto fasting and praying, Om en 84-årig kvinna kan underkasta sig fasta och bön, what are the generation of from 15 to 12 to 60 or more doing? vad gör då de som är mellan 15 och 60 och mer? Gud. And thank you all ye blessed elders for standing for the nations. Thank you. Tack du för att det står i gapet för nationen. They are the one that is holding our nations. Det är de som håller dessa gamla tanter och andra, de håller nationen. Elderly people, I don't call them old, elderly people. De äldre. You are the elders. I love you for standing for your nation. Och det är inte utan orsak att man kallar för äldre. På grekiska är det faktiskt äldre, det är inte äldste. And the Lord will answer you. Och Herren kommer att svara. And the Lord will look at your crying. Och Herren kommer att höra er. Bring your nation back to life. Och han kommer att förnya för er nation tillbaka till livet. Dry bones shall rise up again. Dry bones. De förtorkade benen ska få liv igen. Because you elderly, our mothers and fathers, you do not give up. Därför att ni äldre, mödrar och fäder, ni ger inte upp. Hallelujah! Halleluja! Amen! Amen. Now let me give you the last card. Then we want to practicalize. Ja, det är det sista praktiska här. You know there is 2 hands. Du vet att det finns 2 händer. No third hand. Va? No third hand. I'm good in just telling you some things. But I tell you, we only have 2 hands. Vi har 2 händer. Anyone that have third hand will be operated. What did you Anyone say? that have third hands will be operated. If anyone has 3 hands. Ja, de som har 2 händer, de kan vara med. Do you know you have access to Holy Spirit? Vet du har tillgång till den heliga ande. And you still have access to the second part, which is fire. Och också tillgång till elden. But sometimes we just read that part. We do not remember this is right and left. We have not got the 2 together. You must get the 2 together to be able to balance. Vi behöver både anden och elden för att ha en balans. Let's read it. Matthew 3:11. Matteus 3:11. Jag läser det då. And then we ask for it, and then we begin to pray. 3:11. Jag döper er i vatten till omvändelse, men den som kommer efter mig, säger Johannes döparen då, är starkare än jag. Jag är inte ens värd att ha om hans sandaler. Han ska döpa er i en helig ande och eld. I helig ande. Amen. He will baptize you with Holy Ghost and fire. Han kommer döpa er i helig ande och eld. What level have you reached? Vilken nivå har vi fått? Have you just stopped at the receiving of Holy Spirit? Har vi fått helig ande? Bara. Behöver eld också? Have you got the fire alone? Eller har du bara eld? So. Oh, yeah. Så. Behöver balansen.
You need fire. You are entitled to fire also. Ja, behöver elden också. And when fire comes, Och när eld kommer you become someone else. så blir det någon annan. You will not be able to control yourself again. Kan inte kontrollera på samma Nobody sätt. will be able to hold fire. Ingen kan Hey! hålla ner elden. Anyone that hold fire will be burnt. Man kan inte hålla i elden för då blir man ju bränd. Amen. Our Lord God is a consuming fire. Vår Herren Gud är en förtärande eld. And you have received fire, you will be consuming every work of the darkness. Och när vi tar emot elden så förbränner vi varje djävulens verk. You will not be afraid, but every other thing will be afraid of you because you are fire. You will burn. Vi kommer inte bli rädda för något, men allt annat ont kommer bli rädda för oss. Därför att vi blir brända av denna eld. Halleluja. Until you receive fire, Till du tar emot eld, then the process will be completed. då kommer processen att vara kompletterad, vara Fire full. brings every development, brings every completion, is good and is delicate. Fire. It brings every development. Det för varje utveckling, det ordet. And perfection. Ja, perfekt, att det gör det perfekt och det fullföljer. And it's dangerous. Det är gott och det är farligt. Eld. Tack gode Gud. You are entitled to fire. Och du har rätt till eld. Can anyone cover fire without being burned? Kan någon försöka släcka elden utan att bli bränd? So are you in the hand of the Lord. No demons, no satanic forces, no any demonic person can cover fire. Så är du också. Det är ingen satanisk person kan försöka täcka elden. When Jesus was going, När Jesus gick, the demons used to cry and say, "Why have you come through us our way?" Jesus så Christ. brukar demonerna ropa ut: varför har du kommit hit i vår väg? Have you come to torment us before our time? Har du kommit för att plåga oss innan tiden? You are having Jesus now. Och nu har du, And wherever you go, the fire will be tormenting every demon. och var helst du går, så kommer elden att plåga demonerna. They will be manifesting the way they were manifesting while Jesus was on the earth. Och de kommer manifesteras på samma sätt som manifesteras för Jesus. You are the ambassador for the Lord Jesus Christ. Du är Herren Jesu Kristi So we are doing what He's done and what He's doing and more He wants us to do. Och vi gör de sakerna han gör och mer vill han att vi ska göra. He said in John 14:12, "The works that I do, you shall do, and greater you will do." Och han sa i Johannes 14:12, de sakerna som jag har gjort ska ni också göra, och större. So when He torment the devil, you are also going to be tormenting the devil everywhere. Så om han plågar demonerna ska du också plåga dem. You have got the power. Du har kraften. And it's over Satan and his kingdom. Och det är över hela fiendens rike. Mark 15:16, what did He say? Markus 15:16, vad står He det? said, "I've given you authority, Jag har gett dig auktoritet, all power. all kraft. Go out, Gå ut, preach, predika. not sitting so long any longer, Inte sitta ensamma. not sitting again so long. Inte sitta så länge. Ladder, and then go out. Ladder, please, charge the battery, and then go out and turn the light on. Ladda batteriet och sen tänd elden och gå ut. Ut. You see, this place is very small for us. Den här platsen är för liten. When all the believers in this city come, this is not enough. Det räcker inte folk till Björkringen i varje fall. And they are coming. Och de kommer. Bara 94 pers, det går inte. They are coming De kommer. because then we stand outside, and then the revival has started. Och då kommer väckelsen att starta. With all these that I've just shown us, Det här som jag har visat nu. you can see that you have right to Holy Ghost and fire. Så visar att du har rätt att vara fylld med hela And Ande. what the Holy Ghost and fire will be doing through you is not your control, it's Him. Och vad Gud gör genom den elden är inte din sak att kontrollera, utan det är han som gör. Are you ready to receive the full
är redo att ta emot fullheten av Kristus. Are you ready? Är du redo? Amen.